Vad jobbar du med på Microsoft? Jag jobbar som konceptgrafiker på ett projekt som heter Halo 4. Jag ska måla inspirationsbilder till hur det här spelet ska se ut. Hur kom du sig att du blev intresserad av speldesign? Jag har ju ritat sedan jag var jätteliten. Ritat hela tiden på lektionerna och så. Men en gång så köpte jag ett spel som heter Marathon. Och med det här spelet så fick man en liten bok. Där det var just konceptbilder och hur de gjorde det här spelet. Och jag tyckte det var jättespännande och började testa och måla i Photoshop. Och det roliga med det här är att Marathon är föregångaren till just Halo-franchisen. Så det är som en stor cirkel som har slutits lite för mig. Hur utbildar man sig till konceptgrafiker? Ja, just nu finns det ganska många sådana utbildningar, men de är ganska nya och jag är helt självlärd och jag hängde mycket på forum på internet och delade med mig av bilderna och folk la också upp bilder där och på så sätt lärde man sig från varandra då. Är det någonting av dina tidigare projekt som du är extra stolt över? Ja, jag är ganska stolt över jag jobbade i London på filmeffekterna till Harry Potter 3-filmen och sen jobbade väldigt länge som frilansare på ett projekt som Microsoft var förläggare till som heter Gears of War. Så det är en serie Gears of War 1, 2 och 3 då, som de har släppt. Då. Och hur kom du till Microsoft? Jag var ju frilansare först och sen fick jag ett samtal från en recruiter på Microsoft och sa att Art Director ville prata med mig och jag visste ju precis vem han var och det är just teamet består av folk som jag har lärt känna på just de här forumen när jag lärde mig saker liksom. Så jag sa, visst ring mig och så hade vi ett litet snack och då flög de ner hela familjen till Seattle då, där jag kommer jobba nu och ja, det var bara jättekul att träffa dem och det kändes bara som att det här måste jag bara ta, det här jobbet. Har du något tips till andra som vill börja jobba inom spelbranschen eller kanske på Microsoft? Ja, alltså jag tycker att man ska, i mitt fall då, att man hänger mycket på internet och lyfter fram sig själv och pratar med folk och visar sina grejer. För man vet aldrig, det finns någon som jobbar till exempel på Microsoft som skickar en länk till sin chef och så kanske den här chefen beslutar för att höra av sig. Ja, det allra bästa är ju att jag knappt märker att jag jobbar för att jag har bara kul. Sitter bara och ritar som när jag var liten liksom. Få jobba med de här människorna som jag har läst mycket om på just de här forumen och internet och som jag på ett sätt lätt känna också bara via internet. Det är så kul att bara få jobba med dem nu som på samma kontor liksom.